Tobbe, vad säger du? Här ser det bra ut, va? Ja. Det är inget problem här. Nej, här ser det bra det. Ut. Ja. Tanken ser ut att hålla ihop här och... Nej, men vad fan är det här? Vad fan? Jävlar! Kolla det här skiten! Vi måste göra någonting åt den här sorgen. Jävlar. Det här går ju inte. Det är typiskt mullsork. Ja, alltså det här är mullsorkshåll. Det är inget tvivel om det. Du ser, här har han ju krafsat. Naget och jävla råttjävel. Han har ju fastnat med pälsen här. Det ser man ju klart och tydligt. Va? Ja, vi får ropa på Jamie och hämta krigsutrustningen. Ja. Jamie! Nu är det krig. It's close. Very close. This is his last minutes on this planet. Thank you, sir. Cover me. I'm gonna scout him down. There he is! Cover me, boys! Cover me! We got him. Nu har vi han. Har vi faktiskt fryst ner han. Att vi vet inte riktigt vad vi ska göra med han. Men vi funderar på helt enkelt ta några dagar för att det är väl det enda rätta egentligen med tanke på allt han har utsatt oss för genom den här turnén. Ja, vi får väl se. Vi ska ha en liten omrustning om det då. Big fat cat. Even bigger and fatter. What the fuck? Här ska han gå på toa och bli jävla paparazzi-skjuten. You always tape him. It's always me. That was a pure... This is the sock. För att nu har vi ju då... Fy fan. Nu är det dags för mitt 150:e gig med det här bandet och sista gigget för den här turnén. Fan, för att komma och få kika på det här grymma bandet. Sappa, kom. Det är så. You're looking good. Yes, I Ja, det var slut för den här gången, men vi ses igen alldeles strax!